Kanske det man borde ha gjort med Johan Persson. Alltså att mindfucka honom. Ja. När han satt på Pompeji, pizzeria Pompeji. Ja. Man går in i köket och tar någon skokräm i hallen där, där personalen hänger av sig kläderna. På Pompeji? Ja, men gör man helt svart. Ja, vad ska man göra? Komma fram bakifrån, smyga fram. Jag ska gå fram, lägga handen på hans axel och säga "We're back for you." Med etiopisk brytning. Hur låter det? "We are back for you." Nej, fan vad dåligt. "We're back for you." Nej, det är indiskt. "Mr. Persson, we're back for you." Nu räcker det. Nu gör vi det. Ja. "Mr. Persson, we're here for you. We're back for you. Coming back now. My friend. Välkommen hem." Välkommen till bloggen.